Debut senast mot Modo. Hur tyckte du att det gick för egen del av laget? Såklart tråkigt att förlora. Men jag tyckte väl ändå vi gjorde en bra match. Och vi var nära. Men ja, det var tråkigt att det inte riktigt till. Och för egen del då, utlånad till Hockeyallsvenskan här. Hur pass kittlande är det för dig? Nej, såklart det är jätteroligt att få chansen att få spela. Spela bra hockey. Så det är jätteroligt. Du har ju fått hoppa in på seniorhockeyn tidigare i Skellefteå där. Hur var det att kasta sig in i hetluften från början där? Ja, det var ju såklart också jävligt roligt. Lite nervöst och så, men det var väldigt kul. Nej, men såklart aldrig kul att behöva vara på sidan. Samtidigt så ibland så är det en del av jobbet att behöva köra en rehab och komma tillbaka. Liksom. Så det, där är jag just nu. Och vad har du kunnat göra då? Stötta de här målvakterna som har fått komma in och hoppa in istället för dig? Nej, man har försökt vara där så mycket man har kunnat, stötta och ja, låta dem liksom göra sin grej också. Det är inte det allra lättaste att komma in så här mitt i säsongen och bara ut och spela. Men jag tycker de har gjort det på ett väldigt bra sätt allihopa och bra killar också. Så, ja. Det är väl lite omvända roller när du kom upp som yngling i laget. Nu är du åldermannen och ska stötta en sån som till exempel Alexander. Då. Hur känns det? Ja, nej, men det är såklart. Man blir inte yngre om man säger så, men, nej, men det känns kul. En bra kille, ambitiös och otroligt duktig målvakt som vi fick se prov på här senaste matchen. Så han har gjort jättebra och det är bara för honom att fortsätta. Vad säger du om läget då? 5 raka förluster just nu för laget. Ja, det är klart. Det är tufft. Samtidigt så måste vi se framåt och tycker det känns bra att det börjar komma tillbaka lite folk. Truppen börjar bli bredare och större. Så vi tar sikte här på BIK idag och ska göra en riktigt bra prestation och se till att poängen stannar här i Västerås.